en till. Kevan, Kevan, Kevski.
Lasse. Åse. Sammanfattar vi våran andra runda. Vi kan bättre, va? Ja, det hoppas jag. Rosse, vad har du att säga? Ska vi... Ja. Birdie fit. Ja. Gör det så filmar jag flängd.
tredje plats så har vi Mark Rulliga på minus 4. Way! Och andra plats så kommer Robert på minus 6. Och nummer 1, Henrik Frick på minus 8. Way! Nej, priset. Ja, men det är många pris idag för att prisutdelningen kommer faktiskt bli via mail. Men lite har jag faktiskt hittat ändå. Det är en fria. Det är våran logga på. Och klubbmästare 26. Hej! Det är gott. Det är